Porta Velha Alegre. Det er fedt at gå ind, men det er lidt mørkt. Jaha, hej Kristin, synd att du inte var här, vi har saknat dig. Eller inte. Men du kommer ju nästa år. Ja. Då ska vi göra fina smörgåsar. Ja, och hyvla väg. Ja, så blir det pölsar och på en limpa med rödbeter ovanpå. Det är lite speciellt. Jajamän, ha det bra så hörs vi. Hej då. Hej då.